Willi. Tomtejury, avlägg rapport. Avlägg rapport, ja, vad det? Jag tror de förstod. Jo, alltså veckan har nog gått bra, eller med? Ja, ja, jättebra. Mm. Just det. Hörrni, nu kommer det sig att vi har fått en ny deltagare. Just det. Va? En ny deltagare. Nu går det? Ja, tydligen fick han en... Guldbiljett. Oj, coolt. Och då får han visst delta, så säger regler. Så säger regler. Kan han komma med bara nu? Ja. Då var vi väl klara här. Då tycker jag vi tar lunch. Just det, vi tar Oj. Ut! Oj. Korridoren! Igen. Oj. Det här får väl lov att vara den sista droppen på kamelens rygg, ska som man stänga säger. Av. Ja, du ska stänga av! Nu! Nu! Hej då! Okej. Va? En ny deltagare? Alltså, va? Det går ju inte. Nej, hur ska det gå? Det, vi har ju liksom delat ut alla för de som vi tycker är bra, men vi har det går inte. Ja. Vi har ju er som... Till exempel håller på med staven och sen har vi någon som tycker om djur och så har vi någon som är riktigt mysig med alla barn. Och... Men alltså, vem är det sista då? Eller sen, hur den är den? Hoppas det nu tycker jag det här, vi berättar ingenting till tomtarna. Utan nu lägger vi det här bakom oss och fokuserar på imorgon. Ja. Mm. Och imorgon avslöjar vi resultatet för den här veckan. Oj!